Tjenare, Marcus här från fritidsvagnen. Idag ska jag visa er hur köket fungerar i er fritidsvagn. Så nu står vi inne i vagnen vid köket. Och här så har ni en spis från Dometic, en tvåbrännare. Och den öppnar man enkelt upp genom att lyfta upp glaset här. Och så måste man se till att gasolen utifrån är igång. Och se gärna vårt avsnitt om gasolanvändning för att se hur man gör det. För att tända spisen sen så klickar man in reglaget här. Vrider åt vänster så kommer gasol. Och där får man då tända med en tändsticka eller tändare. Och sen så styr man låga med reglaget för hur varmt man vill ha det. Och så för att stänger man bara igen det här sen. Sedan så har vi diskhon här. Fungerar väldigt simpel. Man lyfter bara upp den så. Den glasskivan där. Och viker ner kranen så där. Så är det bara att man kör på. Vattnet härifrån rinner ut till spillvattnet. Lika enkelt är det att stänga.